Skåne. Där är vi på Vångavallen, Trelleborg mot Malmö FF för dagen i rödvitrandiga tröjor. 7191 åskådare på plats, en hel del från Malmö, och då fick se sitt lag få en riktig smakstart redan i 9:e minuten. Ska Ofere där servera Wilton Figueredo som får in 1-0. Malmö har inte direkt satt sina chanser och har gjort väldigt få mål i allsvenskan. Men nu en härlig inledning, Wilton Figueredo målskytt. Knappt 10 minuter spelade Viktor Noring nästan på den här bollen, men kunde inte riktigt få grepp om den. Trelleborg hade en fin kvitteringsmöjlighet i den första halvleken, och det var i den 23:e minuten. Fredrik Jensen på språng och Malmö kan rensa undan på mållinjen. Det var Gabriel som fick undan bollen. Vi går till den andra halvleken och slutkvarten, för den blev händelserik. Trelleborg hade spelövertag, men de riktigt fina kvitteringsmöjligheterna kom inte förrän mot slutet. Där 78:e minuten, Andreas Drugge försöker med en slags volley där. Men det är återigen Gabriel som får bollen på sig och styr undan till en hörna utan att veta om det. Där var det nära igen. Dennis Melander ett inlägg och Magnus Andersson och även Paulinho Lopez Tavares är ju framme och försöker få in bollen. Trelleborg pressade på mot slutet, men i 82:a minuten hände det här. Memeti, inhopparen, blev dragen i tröjan av Fakro och straff för Malmö FF. Daniel Andersson sätter den säkert i 83:e minuten, och det innebar Malmö FFs första seger på Vångavallen på 8 år. 2-0 till MFF innebär att laget passerar Trelleborg i tabellen. Båda skånegängen på 25 poäng, men MFF bättre målskillnad.